Är du byggprojektledare och vill vässa dina kunskaper? I den här diplomkursen dyker vi ner i de olika delarna i ett byggprojekt. Det finns ett stort behov av byggprojektledare med en modern syn på projektledning. Och med rätt kunskap är chansen större att du får arbeta med det du vill. På den här utbildningen får du lära dig vilka redskap och metoder du kan använda dig av för att driva ditt projekt effektivt och framgångsrikt. Tack! Tackar! Marie, du har ju gått den här utbildningen. Hur tycker du att den har påverkat dig i ditt arbete? Det är framförallt ledarskapsrollen och hur man kommunicerar med hela arbetsgruppen som har gjort mig otroligt säker i min yrkesroll. Vilka tror du skulle få ut mest av att gå den här utbildningen? Det är framförallt det som har någon form av övergripande ansvar eller en ledarroll inom ett byggprojekt. Okay. Som har allt att vinna på att gå den här utbildningen. Super, jag ska inte störa dig. Vi ses. Oh. Självklart är alla föreläsande experter på sina områden. Hej Hampus. Tjena, satt upp och spikade till dig. Tackar för det. Och när du har gått klar kursen, då kan du skriva ett prov och få ett sånt här. Läs mer på bfab.se.